Utrikesminister Margot Wallström kommenterar nu att forskaren Amdreza Djalali fått svenskt medborgarskap. Djalali har sedan många år varit bosatt i Sverige, ska jag säga, men sitter fängslad dömd till döden i Iran för påstått spioneri för Israels räkning, något som han nekar till. Wallström hoppas nu att svenska företrädare ska få träffa honom i fängelset. Jag har redan vid ett par tillfällen pratat med utrikesministern i Iran, vädjat för hans sak. Vi har förstås tagit upp det här också i EU-kretsen och vi driver på för att det här straffet inte ska verkställas. Vi menar att det är ett grymt och omänskligt och oåterkalleligt beslut och vi kommer att fortsätta att hävda det. Och vi kommer nu fortsätta också kräva att få konsulärt tillträde till honom.